tillbaks igen med papper i handen, kära vänner. För nu är vi framme vid kvällen, så att säga, höjdpunkt kan man väl säga i år. På årets företagares fest. Är det någon fest då? Har ni det trevligt? En torsdagkväll. Har ni inga hem? Eller har ni ingen jobb imorgon? Eller nej, jag skojar bara. Nej, vad trevligt. Vad jag tänkte göra först nu här, innan vi ska ha upp årets då nominerade och juryn och allting, och Leif igen ska få komma upp, så ska vi ha upp förra årets vinnare. Karima Thais, säger man så. Tise Thais. Karima i alla fall, vet jag, finns här. Och hon vann förra årets pris, detta fantastiska fina pris. Och jag tänkte jag skulle få prata lite med henne om Karima finns på plats kvar. Jag har sett henne i en fantastisk kreation alldeles nyss. Hon kanske varit så tårögd efter min fantastiska sång så hon inte ett öga var torrt. Karima, finns hon här? De letar efter henne. Oj, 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 tänk vad jobbigt om hon är på toaletten och sitter där och stressad och dan. Det är inte lätt. Nej, nu kommer hon, säger jag. Karima, välkommen upp på scenen. Åh, vad fin du är. Hej och välkommen. Hej. Nu får du prata nära den där mikrofonen. Vill du hålla i den eller? Nej, men jag kan prata så. Du får stå. Jag ställer den väldigt nära. Du sa att du var lite förkyld. Jag var lite förkyld, men jag är lite bättre. Du är lite bättre. Jag drack mycket te. Så. Jag flyttar den ännu närmare dig. Så du hörs. Ja, så. För att få mig gratulera. Tack ska du ha. Hur känns det att ha vunnit ett sånt fint pris? Ja, det känns oerhört bra och väldigt stort och gigantiskt, kan man säga. Det var stort. Det är stort. Ingenting jag verkligen har drömt om, men jag är verkligen tacksam det som hänt. Var det några som var här? Jag frågade ju tidigare hur många var här. Vi ska fråga också, hur har året varit efter du har fått det här priset? Vad har hänt? Ja, det är mycket som har hänt, både i Sverige och utanför Sverige. Som person har jag också vuxit jättemycket. Själv som företagare, som ledare, som entreprenör och som förebild. Vi har startat ett företag i England och sen har vi startat i Mellanöstern i Dubai. Helt fantastiskt. Och det heter alltså Aman Care. Aman Care, ja. För er som inte vet vad det är, om ni har missat detta, så kan vi säga att ni håller på med person och alltså, ja, vård och omsorg. Ja. Inte den vård som ni har hört på tv, med tanke på de stora bolagarna som gör med skattebetalarnas pengar till paradiset. Men vi är verkligen försöker investera pengarna till företaget och även personalen och utbildningen. Ingenting vinstdrivande bolag, men visst måste vi ha lite vinst för att kunna utveckla vår verksamhet. Lite vinst måste det väl vara. Lite annars vinst måste man ha, annars är det inte roligt att jobba. Nej. Med. Nej. Vad som är unikt med er också, det är det att dels måste jag säga det är helt fantastiskt för ni själv. Ni kommer ifrån Somalia. Somalia. Och har lyckats i Sverige. Ja. Bara det är ju jättestort, tycker jag. Det tycker jag också med. Och många tjejer. Det är värt en applåd, tycker jag. Ja. För det måste ju vara en fantastisk förebild också för många som kommer ifrån andra länder och alltså, känna att man kan lyckas. Ja, i Sverige i alla fall. Då måste man försöka vara en person som kan ta plats. Jag är en person som verkligen försöker ta plats. Och så mycket som möjligt. Försöker synas som kvinna och även som entreprenör. Just nu i Sverige är ett land som kvinnorna är lite bak, kan man säga, lite efter en män. Det tycker jag med. Precis som jag säger, jag tar plats hela tiden som kvinna och mannen får vara där bak. Mm. Finns en tråkig Lars-Åker och sådär. Ja, förlåt Rod. Ja, så det är helt rätt. Ja, som kvinna måste man göra lite mer extra än män. Så det tycker jag är väldigt tråkigt att det är så, men man får ta den. Och försöka vara mer. Ta mer plats, det är det jag menar. Ja, med plats. Det finns också en annan förebild som jag hade för några år sedan som hette Gry. Hon spelade Elin. Hon sa ta ingen skit, sa hon, som kvinna.
Och det är lite bra också. Fast jag tar inte någon skit heller. Nej, du tar inte. Vad som är unikt också med ert Amman Care, det är ju också att... Amman, förlåt. Mm. Jag sa fel, tror jag. Trygghet på arabiska. Det betyder trygghet. Var ditt efternamn, hur säger man det? Thais, amerikanska namn. Vad tur jag inte sa det fler än två gånger fel. Jo, men vad som är unikt med ditt företag också, erat, eller hur många ni nu är, har blivit, det är att man kan få välja. Ni är så många mångtalande anställda, så att säga. Ja, mångkulturellt bolag med många olika språk. 43 olika språk. Hur många? 43 olika språk. Så 43 olika språk. 43 språk pratar ni? Jajamän, med alla människor från olika länder. De får välja sina, ja, hur de vill ha sin vård. De väljer allt från tid, person, schema, alltihopa. Så om man känner att den här människan som kommer in till den här gamla människan, att det inte är riktigt rätt kemi, då kan man säga nej. Snälla. Nej, jag vill inte ha det här personen. Jag vill inte ha det. Jag vill inte ha en person som ser ut så. Tack. Tar man det? Det får man säga hos oss. Oj. Jajamän. Utan att det blir protester? Utan att det blir protester. Jaha, helt fantastiskt. Så man kan summera, det här året efter du fick priset, det var ett år sedan nu. Ja. Har det gått bättre än innan? Det har gått mycket bättre innan som person då. Nu är jag föreläser, reser runt i världen. Mest då bland annat i England och även Mellanöstern. Så det och där föreläser inom vård och omsorg. Tänker ni alltså utvecklas och flytta och utveckla och finnas? Vi har ju faktiskt startat verksamhet i Dubai. Det är medical center för fetma och diabetiker. Så skrattar du? Ja, jag gör det för att det är annorlunda. Ja. I Dubai? Jag är lite, ja, i Dubai, är man kraftig där? Där är det avslappnat människor. Ja, oh, jag ska till Dubai. Ja. Underbart, avslappnade människor. Ja. Nej, men alltså, för mig är det jätteroligt att höra, för du bara brinner. Du ja, jag brinner för människor, kvinnor som vill starta företag, kvinnor som utvecklas i sin verksamhet, kvinnor som kan ta sig plats. Det är det jag menar. Ja. Helt fantastiskt. Ja, tack. Jag är jätteledsen att inte jag kunde vara här förra året när du var, men det är en ära för mig att få träffa dig nu faktiskt. Men det är bra, du har inte missat. Vad kul. Du vet att, så vad kan man vänta sig, tror du, för den här som kommer att vinna i år då? Kommer man att bli lika vacker och lycklig som du? Jag hoppas det. Men jag också hoppas att den kan vara bättre än vad jag var. Det har ju hänt.